Nyanländ. Serien som guidar dig genom Sverige. Idag ska vi prata om bostad och med oss i studion har vi Mahad Malingor som är verksamhetssamordnare på sektionen bosättning på Arbetsförmedlingen. Hej! Hej! Berätta lite, vad gör du på ditt jobb? Jo, på mitt jobb så jobbar jag centralt med frågor om bosättning av nyanlända för hela landet. Där vi ska hjälpa nyanlända att få kommunplatser. Vad innebär det att bli erbjuden en kommunplats? Är det samma sak som att bli erbjuden en bostad eller hur funkar det? Det innebär ju att man i förlängningen ska det leda till att man får en bostad. Men det innebär att kommunen har ett ansvar när man har fått det här erbjudandet och tackar ja så har kommunen ett ansvar att ordna bostad inom 2 månader. Så att kommunen ska ta emot. Sen hur de gör det, det fixar de så att säga. Det ska man ju ha tillit till. Det också innebär är ju att om man tackar nej till ett sånt erbjudande så ska man ju veta att man måste flytta från anläggningsboenden och ordna en bostad på egen hand. För att det är endast ett erbjudande som man får. Okej, så man får ett erbjudande? Man får en chans och så tackar man nej till det, då får man ordna på egen hand. Mm. Vi har fått en fråga på stan, vi tar och kollar på den. Hej, jag heter Charlotte Svart, jag är 23 år. Hur kan Arbetsförmedlingen hjälpa mig med bostad? Ja, Arbetsförmedlingen kan hjälpa individer, familj som bor på anläggningsboende och som har fått uppehållstillstånd för att hitta en kommunplats. Och då ska man ju, precis som vi sa tidigare, ha varit en del av det här systemet för att få hjälp dem med kommunplatsen. Är det så att man har bott själv och har fått uppehållstillstånd med bott hos släktingar eller bekanta, då får man hitta bostad på egen hand. Finns det någon liksom plan för hur man matchar person med kommun? Om jag till exempel har ett jobb eller jag har barn, tar man hänsyn till de här grejerna? Det finns matchningskriterier som är kopplade till det. Och eftersom Arbetsförmedlingen jobbar med etableringsfrågan, hela etableringen, inte bara bosättningen och personer, så tar vi hänsyn till om man har ett arbete. Om man studerar på orten, pågående studier och arbete tar vi hänsyn till också. Men vi ska också tänka på att det kanske inte är så att den kommunen just har ett mottagande. För alla kommuner har inte ett mottagande. Då kan det vara pendlingsavstånd till den. Men vi tar hänsyn till det. Man tar också hänsyn till att om man har rotat sig med barnen, går skolan och så vidare. Att ändå hålla den, att personen fortsätter ha en sammanhängande etableringsprocess. Mm. Men i övrigt så måste man vara beredd på att flytta runt hela landet eller liksom var som helst? I övrigt är det helt rätt. Man ska tänka sig att det är hela landet som gäller och man kan få en kommunplats någonstans i det här avlånga landet. Mm. Hur var det för dig för du berättade för mig tidigare innan vi började spela in om när du kom till Sverige. Kan inte du berätta lite en gång till? Hur var det? Ja, jag tycker att jag känner igen i den här ovissa känslan som man kan känna som nyanländ. När man inte känner till ett land, inte känner hur det fungerar och vad som är fint och inte fint och vart det är som är svårt. Och när jag bodde på anläggningsboende, jag kom hit som 17-åring själv. Och så fort jag fyllde 18 och fick uppehållstillstånd så fick jag frågan, vart vill du bo någonstans? Och de flesta av mina kompisar och de jag kände ville bo södra och stora städer. Jag frågade istället, så här, vilken stad är det som är villig att ta emot mig? Och då pekade de på kartan, kvinnan som jobbade med Migrationsverket. Och Härnösand blev ju min hemort då. Och jag har inte ångrat en enda sekund att jag har gjort det. Det var en liten ort. Jag kunde snabbt komma in och lära känna grannar, prata språket, lära mig svenska snabbare. Sen har jag flyttat många gånger efter det. Men det är alltid viktigt att tänka att starten är bra. Sen behöver man ju inte tänka att det är där man ska bo hela sitt liv.
Precis. Det är ju inte permanent liksom. Man får se det som ett steg av många steg. Ja, jag får väl säga att jag är ett bra exempel. Och Härnösand hoppas jag är lika stolt över mig som jag är stolt över att ha bott där. Att man ändå går vidare, det gör ju de flesta människor beroende på var man befinner sig i livet. Så att man behöver inte tänka att jag ska bo den staden som jag ska bo i resten av livet. Vi har fått en fråga på stan. Vi kollar på den. Hej, jag heter Aitab Kadra. Jag kommer från Syrien. Jag är 36 år gammal. Jag står i bostadskön. Vad kan jag mer göra för att hitta bostad? Vad säger du? Ja, alltså man ska veta att det är svårt för alla att hitta en bostad. Det gäller ungdomar som vill flytta hemifrån. Det gäller människor som har kommit hit. Och det är många olika sätt som man kan leta bostad. Det gäller att ställa sig i kö, inte bara den orten man bor i, utan även andra orter i närliggande eller längre bort. Kötiden skiljer sig åt. Vissa städer är det 10-15 år, andra är det ju 1-2-3 år. Och det är stor skillnad. Så att det är att rekommendera att söka sig. Och det gäller också att kolla på annonser på Blocket. Och även berätta för vänner och bekanta att man söker bostad. Det finns också privata hyresvärdar som man kan kontakta. Ja, det finns privata hyresvärdar som kan ha egna köer. Och då får man väl vända sig direkt till det kontoret och skriva in sig. Oftast brukar de ha en kösystem som bygger på att man måste förnya det varje år och så vidare. Så att det ska man ju också komma ihåg att man förnyar det så att man inte faller bort från deras kö. Och som du sa, Blocket är också jättebra. För där kan du kan vara sökande, så du kan lägga upp en annons som är så här: hej, jag söker bostad. Men du kan också aktivt leta upp bostäder. Och sen tänker jag fick ett tips av en kompis att man kan skicka in en annons till en lokaltidning och söka på det viset. Eller göra en Instagram-video eller skriva på Facebook. Det finns jättemånga olika grupper som Bostad Stockholm, Bostad i Uppsala, Bostad i Malmö. Bostadsgrupper som är jättebra. Det är bra om det leder till bostad, men många gånger kan det vara oseriösa personer. Det kan vara folk som vill lura en på pengar, som kanske i värsta fall inte ens har en bostad, men vill ha betalt i förskott och annat. Så att det ska man vara vaksam för. Så att även om man behöver desperat en bostad, så ska man ju akta sig för att det blir lurat. Den här bostadsbristen har skapat en illegal bostadsmarknad. Vad ska man tänka på för att inte bli lurad? Det är en väldigt svår situation när många människor är desperata och vill få tag i en bostad. Samtidigt finns det personer som utnyttjar det. Och det spelar faktiskt ingen roll om man är nyanländ eller om man är svensk eller har bott här i sitt liv. Man kan bli lurad. Och då är det bra att tänka på några saker. När man ska hyra en lägenhet så gäller det att ha ett kontrakt. Att inte betala i förskott några pengar. Är det så att det är en hyresrätt som den här personen vill hyra vidare i andra hand, så måste man kolla om det är okej med hyresvärden. För man kan bli utslängd trots att man har betala till en person. Så det är viktiga saker att tänka på innan man så att säga betalar för en bostad. Och sen också att det är olagligt att köpa förstahandskontrakt. För det är många som säljer. Det är verkligen inte lagligt. Och man kan köpa bostadsrätter och hus i Sverige, men man köper inte hyreskontrakt. Så att det ska man också akta sig för. För det kan ju också vara så att den individen säger att jag säljer mitt kontrakt till dig, men hyresvärden har inte alls koll på det. Och en dag så kanske du blir utslängd trots att du har betalat flera hundratusen för ett kontrakt. Mm. Det är ju inte bra. Men vad ska man göra då om man har blivit lurad? Vad gör man?
Ja, alltså, först och främst så måste man ju anmäla till polisen. Det är jätteviktigt. Inte bara för att man själv ska få möjligheten att få tillbaka sina pengar och så vidare. Men också för att kunna, för att förhindra att den här personen lurar flera. Så att det är jätteviktigt att inte skämmas själv och tycka att jag har varit lätt lurad. För man är offer för något brott och då ska man inte hålla på att skämmas. Och polisen, det är ju på den oskyldiga sida, så att man ska vända sig till polisen. Okej, wow, så man polisanmäler? Det gör man, alla dagar i veckan. Vi har fått en Facebookfråga från Nicky som går så här. Hej, för att få en bostad måste jag ha en inkomst, men för att få etableringsersättning och studera på SFI så måste jag ha en adress. Hur ska jag göra? Ja, det låter som moment 22 lite grann, att man vill ha en bostad och det krävs en viss inkomst. Etableringsersättningen är en inkomst som oftast godkänns av hyresvärdar. Men bor man på anläggningsboende, som reglerna ser ut idag, kan man inte påbörja sin etableringsersättning. Det gör ju att många människor kan känna sig stressade att starta upp etableringsersättningen och därmed skriver in sig och köper något kontrakt, adress bara, och skriver in sig hos någon. Jag skulle säga att det kan vara förödande, för då hamnar man utanför det vi har pratat om nu, att man får hjälp med kommunplacering. Och då blir man ju, då får man ju ta hand om sig själv, vilket är väldigt svårt som bostadsmarknaden ser ut, även om man har startat sin etableringsersättning. Med nya bosättningslagen som trädde i kraft 1 mars så finns det möjlighet för personer att snabbt få en bostad och kommunplats. Därmed så finns det ju egentligen ingen behov att leta efter en adress. Så jag skulle säga att ha lite is i magen, var kvar på anläggningsboende, var med i det här systemet, så kommer personen du att få en kommunplats ganska snabbt. Du bor på anläggning och står skriven hos någon du känner eller så, då har du ett eget ansvar att hitta boende. Ja, så fort du kommer med en adress till Migrationsverket, anläggningsboenden, så skriver de ut dig till den adressen. Så att många gånger, vi har ju sett en mediebevakning att personer säljer adress, men du ska ju bo någonstans också. Visst, du kan få en postlåda där du kan få brev till och starta etableringsersättning rent teoretiskt, men vart ska du bo? Precis. Det är svårt. Så det är nog bättre att vänta någon månad på anläggningsboende med uppehållstillstånd än skriva ut sig snabbt för att starta etableringsersättning. Okej, men hur kommer det sig att det är så svårt att hitta bostad? Man kan ju tro att det beror på att det kommer många människor från andra delar av världen till Sverige som gör att vi har svårt med bostäder. Men det är faktiskt så att det ser ut så på grund av att det byggs för få bostäder, för få hyresrätter framför allt. Därav är bostadsbristen beror på att vi har inte tillräckligt många hyresrätter i landet som skulle behövas. Så att alla har lika svårt att få tag i bostad oavsett bakgrund. Vi har fått en Facebookfråga från Sihem som går så här. Hej, är det lika svårt att hitta bostad i hela Sverige? Vart är chanserna större? Det är svårt de flesta städer i landet att få en bostad, men det är inte lika svårt. Och många orter finns det ju möjlighet att få bostad inom några månader, max något år. Och som nyanländ så är det värt att tänka på att de orter som ändå inte är största städerna, så har man också största chans att komma in i samhället, att lära sig svenska snabbare. Barnen kan och integrera sig i skolan mycket bättre. Så att det är inte en nackdel att bo i en mindre ort under första tiden som man vistas i Sverige. Vi har fått en fråga på stan som vi ska kika på. Hej, jag heter Samir. Jag är från Syrien. Jag är 24 år. Jag vill flytta till en annan stad. Hur ska jag göra? Även om man bor i en stad och vill bo i en annan stad så kan man ju ställa sig i kö till de flesta bostadsbolag och därmed få
vänta in sin tid på kötiden och få chansen att flytta till den kommun eller den stad man vill bo. Så att det är ett jättebra sätt att göra, att inte bara ställa sig i kö bostad där man bor idag, utan där man vill också bo i framtiden. Om man är nyanländ och man söker bostad, men man har någon slags funktionsvariation eller man har barn som har funktionsvariation, finns det någon speciell hjälp som man kan få? Om man har funktionsnedsättning och är nyanländ så får kommunen ekonomisk stöd från staten för allt som är kopplat till funktionsnedsättning. Om man behöver bostadsanpassning. Det finns också de vanliga stöden som gäller alla människor i det här landet. Där man kan få då handikappsersättning, färdtjänst och så vidare för att klara vardagen. En del kommuner kan man också få hjälp med avlastning så att barnet kan bo korttidshem under en helg eller så. Så att resten av familjen får tid för sig själv. Vi har fått en fråga från Rasha som skriver så här. Hej, jag hittar ingen bostad. Kan jag och min familj bli hemlösa? Ja, alla kan bli hemlösa. Och det gäller att förebygga att man inte hamnar i den situationen. Ja, det finns inget skydd mot hemlöshet. Det finns sociala skydden som finns i landet. Man får vända sig till kommunens socialkontor och så vidare. Men först och främst så ska man ju ha gjort allt själv för att inte hamna i den sitsen. Men om jag bor i anläggningsboende och jag är liksom står med i systemet och ni ska hjälpa mig hitta bostad, då finns det väl ingen risk att jag blir hemlös? Nej, då riskerar man inte att bli hemlös. Och då är tanken och ambitionen att man får en kommunplats och får en bostad via den placeringen. Men om man pluggar, har liksom universitetet någon slags ansvar för att fixa bostad? Eller hur funkar det? De flesta studenter och studentorter har studentbostäder. En del har till och med bostadsgaranti inom några månader. Så att studerar man och vill man studera så ska man helst faktiskt söka sig till högskolor som också har bostadsgarantier. Då slipper man ju vara bostadslös överhuvudtaget. Så att jättebra initiativ att kolla de studentbostäder som finns när man väl eller vill studera eller har kommit in i studierna. Mahad, tack så jättemycket för att du tagit dig tiden och kommit hit och berättat för oss om de olika alternativen som finns. Jag har lärt mig supermycket och jag hoppas att ni där hemma också gjort det. Vi ses!